Skördin börjar tidigt per år för min del i Johan Utåge är bort ungefär 2 veckor senare än där han var i fjol. Så men här har vi ju det regnet att i tak för. Det som vi tar upp på år nu också, det har ju varit ond i vatten 3 gånger. Han är sommar i nu. Och det här är ju att Perosso ska ha vattnet 1 gång och höjt och gick och strullin och var koka. Så han den bästa skörden ju nog bort. Och ogräs har ju tagit hand, vi vill ha det väldigt kraftigt. För det är ju obesprutat det här när Perosso tar upp på nu också. Och jag har ju varit väldigt rädd för att kvaliteten så skulle vara väldigt dålig och att smaken så skulle vara dålig och att det är mycket fula perrosa denna. Men positivt nog så kvalitetsmässigt så är det väldigt bra perror i år. Att det är som på det viset känns roliga. Mängden som kommer så är ju förstås sin bedrövelse men där är. Det tyder på att det kan vara bättre pris i sin tur och så man får ju hoppas. Jenner har vi instrumentpanelintag för det större huset som jag drar bakit en traktor i min. Väldigt mycket olika knappar men man kör väldigt smidigt med hunden tröskon och man kan styra både på hjulen och på bomin. Och så har jag tv-skärmen henne så jag får se på den viktigaste stället i tröskon där kan stå också. Det är som att jag ser jennar i hytton jag att om är händer någonting så för om man ser denna så då händer det fort att man kör sönder under mattan och hon kostar 10 000 euro. Och så det annars då man skålar på odlingen så det är det precis lika hårt drabba oalt vad det nu där så är nog. Det bästa är ju nog Gaia att inte vara i några toppar i år. Men där annat är förvånansvärt bra tycker jag att det ser ut i alla fall. Och he garanterat i år att där annat är yrkesskickligheten som gör om man får en skörd eller inte får en skörd. Och det betyder att den här riktigt stora överbördet kommer inte att det finns så förhoppningsvis kommer vi att få ganska bra pris han i vintern gällande per årtåg. Och så ger jag att jag försöker vara vaksam nu och skådet så att man sköter allting så att man faktiskt får han det och optimala skörden och vad som är möjligt. Han den normala målskördin som jag siktar på så är ju 40 ton på hektar men i år så kommer jag ju nog att vara väldigt glad om jag kommer upp till 30 ton på hektaren.